är jag. Finns det chans att du vill mötas och prata om det som var, om vad som hände länge sen? De säger tiden läker såren, men än känner jag. Hej, vill du lyssna? Jag är ännu i tanken hur det var att vara vi när vi var unga, du och jag. Jag har glömt hur det kändes innan allt gick fel. Det är som skillnad nu och då. Varför blev det så? Kan du inte svara mig på det som jag vill säga dig? Det säga jag är ledsen för allt jag har gjort, men du verkar inte vilja förstå. Är du kvar i gamla?